Välkomna tillbaka till den andra delen här. I det här exemplet så ska vi ta och använda en annan variant av layout. Den här kallar vi för en stack panel. Stack panel är ett sätt att göra layout på, och det man gör är att man helt enkelt tar objekterna och stackar dem på varandra. Så om vi lägger upp ett objekt och sen lägger upp ett objekt till, så kommer det andra objektet att landa ovanpå eller under eller till höger eller till vänster om det första objektet. Så stack panel är ett väldigt, väldigt snabbt och trevligt sätt att skapa sig en layout på. Vi kan tänka oss att med hjälp av stack panel så tar vi helt enkelt bara och radar upp alla objekterna på varandra eller efter varandra. Vi kan väldigt snabbt och väldigt smidigt få en layout med hjälp av stack panel. En bra grej med stack panel är att den layouten som man skapar sig, den blir rätt så dynamisk av sig. Hur stor applikationen är som man lägger alla sina stack panel objekt i, den blir liksom dynamisk, och oberoende av hur få eller hur många element vi har, så kommer det att få plats i alla fall, av den enkla anledningen att vi tar det helt enkelt bara och lägger grejer på varandra eller bredvid varandra. Nackdelen med stack panel är att det är en väldigt begränsad variant av layoutmodell. Vi kan inte få placera sakerna där vi vill ha dem, om vi säger så. Du kan bara lägga dem på varandra eller bredvid varandra. Det är de två alternativen man har. Ska du få någon som helst placering av objekterna, så finns det då i princip bara horizontal alignment, vertical alignment och margin att leka med. Det vill säga, var någonstans horisontellt ska vi placera objekterna, var någonstans vertikalt ska vi placera dem, och hur mycket space ska det vara emellan objekterna. Så återigen, stack panel är en variant av layoutmodell, och bästa sättet att se hur den funkar blir väl att köra det. Så startar Visual Studio och File New Project och skapar oss ytterligare en Silverlight-applikation. Vi kallar den här för Stack Panel. Okej, okej. På samma sätt som förut så ser vi då till att inom vår grid tag ser vi då till att skriva den koden som vi behöver. Och vi ska nu skapa oss en stack panel. Stack panel ska bestå av tre stycken knappar, tänker jag. Vi tar och skapar oss tre stycken buttons. Bredden är 100, höjden är 100. Eller förlåt, höjden är 30. På knappen ska det stå content är lika med knapp 1. Skapar oss en knapp till. 100 bred och 30 hög. På den knappen säger vi knapp 2. Och en tredje knapp. Som ni märker så behöver man inte skriva speciellt många bokstäver för Visual Studio se till att fylla på med det man antagligen menar. Och det är jättetrevligt. Man spar mycket kodtid på det där. Så där. Vi har gjort en stack panel och tre knappar som finns i stack panel. Observera nu att man kan liksom se det här som att vi har nästlat tre stycken buttons i en stack panel. Om vi tänker oss att stack panel blir så att säga behållaren för det här, och i den behållaren placerar vi våra buttons. Det här med att skapa sig behållare för saker och ting, det är ju antagligen ingenting ni är helt ovana vid, med tanke på att ni har gjort en eller två divtaggar genom åren. Och i en divtagg så kan du ju lägga saker och ting i divtaggen. Bland annat så kan du lägga andra divtaggar i din divtagg. Och det är ungefär på samma sätt som det funkar med layoutplacering av de här objekterna. Du placerar saker och ting i andra objekt. I det här fallet så har vi då skapat oss en stack panel. Och i den här stack panelen
så ser vi då till att skapa oss tre stycken objekt i våran stackpanel. Jag är väldigt sugen på att se hur det här fungerar. Ctrl F5 för att provköra. Fruktansvärt vackert, eller hur? Vi har tre stycken knappar och i och med att vi har en stack panel så börjar vi med att göra den första knappen. När vi sen skapar oss den andra knappen så stackar vi den på den första. Och när vi skapar den tredje så stackar vi den på den andra. Vi lägger saker och ting helt enkelt på rad så att säga. Jag tror att vi kan leka vidare lite grann med det där. Så vi hoppar tillbaka till vår kod här och... I stack panel så kan du då stacka saker och ting på två olika sätt. Du kan stacka dem horisontellt eller vertikalt. Om vi nu säger att vi tar och stackar dem med horizontal alignment. Center. Ser vi hur det blir. Förlåt, det blir inte så jättestor skillnad eftersom det som standard är horizontal alignment center. Vi byter det här center mot till exempel left och tittar på det. Vi ser att jag har nu placerat dem till vänster i bilden. Det kan vara lite svårt kanske att veta hur stor vår stack panel är. Och av den enkla anledningen så kan det vara bra att lägga på en liten background på det här. Beige, en otroligt vacker färg. Vi testar det där. Så ser vår layout ut för tillfället. Och det är en del saker som vi kan ändra på den här stack panel. I dagsläget så växer ju stacken på höjden så att säga. I vår stack panel kan vi, om vi vill, säga orientation. Och här säger vi då huruvida det ska växa liksom på bredden eller på höjden. Vi tar ändra lite grann här och säger orientation är lika med horizontal. Horizontal, det innebär alltså att projektet kommer att, eller rätt sagt objekterna kommer att placeras på sidan om varandra. Provar. Vi ser att knapparna placeras efter varandra istället. Om vi tycker om den här centrerade layouten så kan vi ta bort den här. Antingen ta bort horizontal alignment eller sätta horizontal alignment är lika med center för att få det i mitten igen. Det är väldigt tajt mellan knapparna här och för att få bort sånt där tajt utrymme så kan vi... centrerar den igen. Det är väldigt tajt utrymme mellan knapparna som sagt. För att bli av med det så kan vi på varje knapp lägga på en margin på kanske 10 pixlar. Det gör det att som i vanlig CSS, du får helt enkelt ett mellanrum mellan eller du får en yta runt omkring knappen så att säga. Vi tittar på det där. Vi ser dels att vi har fått vår stack panel centrerad och vi ser att knapparna har 10 pixlars mellanrum mellan varandra. Så, stack panel, det är alltså då ett sätt att placera objekt på varandra eller bredvid varandra. Vi skulle kunna ändra tillbaka den här till att säga orientation är lika med... vertical och titta på det. Då placerar vi objekten vertikalt istället. Så där ser vi då att de landar på höjden efter varandra. Om vi vill ha det där i mitten så kan vi lägga på vertical alignment center. Vertical alignment placerar dem på skärmen sätt så att säga i mitten på det där sättet. Så med hjälp av vertical alignment, horizontal alignment och orientation så kan vi lite placera det här objektet var någonstans vi vill ha den. Inom skärmen så att säga.
vi kan ändra lite på den här också om vi vill. Våran grid eller våran stack panel kan ju naturligtvis ha olika storlekar. Om vi tar och säger att våran stack panel ska ha en bredd på låt oss säga 400 och en bredd på 400 och en höjd på 300. Och så provkör vi det. Ser vi att vi har ändrat storleken på vår stack panel. Hela ytan av skärmen kallas ju för grid. Och om vi våran grid lägger på en bakgrundsfärg, lite blåaktig, och provkör det. Så blir det lite tydligare här att vi tar upp hela skärmen med vårt objekt, eller förlåt, med vår Silverlight-applikation. Vi tar upp hela skärmen och i mitten av skärmen så har vi då skapat oss en liten stack panel, och i den här stack panelen har vi tre knappar. Och det har blivit hög tid för er att prova det här också, och sen så tar vi och ger er den tiden till det. Och sen fortsätter vi med nästa layoutmodell. Tack så länge!